Hej allesammans. Idag är det ungdomsrummet här igen såklart. Och det har kommit nya hästar. Som jag sa förra veckan. Och det är arabhästarna såklart. Ja, min gamla där, som jag köpte typ precis. När de sänkte priserna så köpte jag den. Ja. Och det har kommit nya visningsgrimmor. Jag tror det är liksom så att det är ingen, alltså ingen som man kan hålla i när man rider i den. Och det är ingen grimma utan någonting man kan hålla, alltså man kan hålla i. Det är bara vanlig grimma som man, sån, jag vet inte vad det är, jag är jättedöv sånt där. Men ett sånt rep. Eller vad fan man nu säger. Så, och just det, vet du, nu har det kommit ut en ny knapp för att byta på de magiska hästarna. Så om man trycker på H så byter de färg. Så nu har vi en knapp för det också som är väldigt bra istället för att man ska gå in här och liksom trycka och hålla på. Ska man trycka på H bara. Men jag tycker vi kan gå och kolla på dem. Men jag tror jag ska gå och kolla på den ni får pinta först. Ja, det är den svarta. Den är jättegullig. Den är helt svart också. Förutom att den har en liten, tror jag, en stjärna där. Ja, det är som man ser den här, den viftar på håret. Jag vill ha den, men jag vill kolla på de andra först. För jag tänker köpa en och sen kolla på gångsedlarna och sen se om jag vill köpa fler. Åh, gud, sätt där. Det gör ju bra. Oh shit, här var redan mycket folk. Vilken är det vi vill kolla på? Den här. Då gör man så här. Trycker där och trycker på O direkt. Så är det inga människor. Det var riktigt cool faktiskt. Jag tror jag faktiskt köper den här först. Men den bruna så, men den bruna är, den här är lite mer speciell. Tycker jag. Visst är det nya namn? Oh my god. Just det, man kan bara ha ett kort namn också. Vad fan ska den heta? Eller vad ska den heta? Förlåt. Ska den bara heta A?
Det är ändå väldigt lite roligt, den bara heter det. Den heter Cupcake. Ja. Så ringer vi hem. Jag är klar med det, men jag... Det är bara till att liksom samla ihop så man får XP till hösten. Men... Det ska bli... ras. Där. Arabhäst. Vi kan sätta den där. Ta bort klubbhästen så länge. Oh my god. De är så fina. Tycker jag faktiskt. Jag byter byxor. Den byxorna är inte där. Ja, just det. Och så tar vi... Vi gör bara en snabb, så vi tar det gamla vanliga. Nej, jag vet inte så mycket. Varför är de så konstiga? Köp på benlindor. Eller benskydd. Ja just det, de här. De finns också. Ska vi... Alltså... Nä. Köp på den. Faktiskt. Och sätter på den. Men det matchar inte sadeln nu. Har vi inte en från julbyn som har guldiga detaljer? Har vi inte det? Jo, den har inga stats, men skitsamma. Oj, oj, oj. Jag skulle köpa benskydd. Vissa ägda, herregud. Det är så konstigt ut, men skitsamma. Så som den är skadad. Förlåt. Nej, fy fan. Man får utan någonting. Bruna var faktiskt så jävligt fin. Men tänker att vi åker till Sydhovens gård faktiskt, där ingen är typ, som kan inte spoila mig. Jag vill ha first impression.
Okej. Lite snabbare. Alltså, ja. Alla hästar känns så konstigt för mig i början. Det är för att jag aldrig har varit på någon sån som går så här. Jag vet inte vad jag ska säga. Men jag är ju speciella. Jag har full vardag. De är väldigt som... vad heter de? Mavarisarna. De springer såhär. Snabbstopp så. Just nu skulle ha någon speciell sån här. Alltså de här var inte det bästa. Det säger jag om alla tills de liksom växer på mig. Jag tyckte inte om finhästen heller, men nu är de en av mina favoritraser nu. När jag har ridit på dem ett tag. Då hoppar den då. Ja. Alltså just nu så tänker jag att men det är jättebra, men alltså säkert sen efter man har liksom ridit på dem ett tag så är det väl säkert helt okej. Okay. Ja. Ska jag köpa en till? Men då vet jag inte vilken. Bakifrån ser det ut som de skuttar lite. Faktiskt. Och... alltså gubben ser ju helt så... stel ut. Jag vet inte om de håller på med de nya karaktärerna. Alltså... jag kan inte bry sig om hur gubben ser ut för de nya hästarna, för att de nya gubbarna... håller på. Ja, ni fattar säkert. Ska vi åka till Goldspurs igen? Det gick ju säkert för långt. Vad fan tog det iväg? Vad blind får man vara? Alltså... det här med Palamenon är ändå rätt okej. Jag hade kunnat avväga att köpa den. Jävlar. Alltså, den apelkassa tyckte jag vet inte om på den här och sen... Palomino var helt... jag såg en Palomino. Var helt okej faktiskt. Den alltså den bruna är, men jag tycker inte om sådana här färger på den hästen. Den här som den här hästen har, och den
Jag vet inte. Så jag ska köpa, alltså jag ska vara med och spela in för Luna också. Så jag kommer nog, alltså jag vet inte om jag ska, de kommer säkert liksom kunna hjälpa mig att ta beslut sen. Så. Verkar som folk tycker om att napalkastar det i alla fall. Alltså jag tror jag ska åka och köpa den svarta. Så för jag tyckte ändå den var helt okej. Så kanske jag köper en till när vi spelar in med Luna. De senaste videorna jag har varit med och spelat in nya hästar så har jag liksom redan köpt dem. Så. Får pinta. Jag ska äta midnight. Så. Jag ska ringa. Jag kan faktiskt hoppa på den också. Jag tror inte de hade några speciella manstilar som man. Det kan vi faktiskt springa och kolla på innan. Vi går in och tar de svarta. Faktiskt. Alltså min mus är helt. Den är typ dött. Nej. De får uppdatera de här. Man ser ju liksom hur detaljerat det här är. Den kommer lite där. Det var inte ens. Alltså, svansen ändras ju inte. Den ändras bara. Textur. Fan vad coolt.
Ja. Det är så tråkigt att jag köpte två hästar som jag gjorde med finhästarna, men... Ja. Nu får vi ta fram... den här också. Ta den finhästarna så. Och jag lämnar klart båda finhästarna också. Jag är duktig av mig. Faktiskt. Men det är så fin. Helt svart. Eller nästan. Typ. Jag vill så här. Om man kanske vad fan är den vita? Ja just det, vänta vad fan. Fan vad dum jag är. Så jag får köpa allihopa. Vad fatt. Men så kan den svarta ha den här. Och den här har den här. Vänta. Vad är det för skillnad på den andra och den här? Är det bara... Den andra antagligen är lite brons. Så gör vi vildhäst. Kommer jag ta en fin bild. Men det var nog allt för idag. Och nästa vecka ska vi nu få med huvuduppdrag. Vad jag förstod det som. Vi ska bara säga så det inte fanns med som jag ville visa. Det har faktiskt nya hästnamn och grimmorna. Jag tror jag har visat allt för tisdag den veckan. Men vi ses väl nästa vecka. Hej då!